Det är inte så lätt att leva ihop med en PT. Min bror är ju personlig tränare och det kan bli väldigt komplicerat ibland när man ska äta. Kom igen nu då. Låt käkarna arbeta. 10 tuggor kvar. Tugga, tugga. What? Om man är på toaletten och försöker skita. Ja, kom igen då. Krysta bara. Krysta nu. Visa vem som bestämmer. Är du alfa han eller är du en mus? Ja, och även då när man ska sova. Ja, kom igen nu då. Det är du som är navigatorn. Så gör dina drömmar åt rätt håll. Ja, kom igen nu då. Ja, kom igen. Snälla, håll käften, Peter.